Hej allesammans, hoppas att ni har det riktigt bra här på Bokmässan i Göteborg. Jag heter Eva Karin Berglund och driver EDs förlag. Vi har många programpunkter här i vår monter och är man intresserad av att se lite mer vad vi har så är ni varmt välkomna att hämta en profil. Vi har författarintervjuer, debatter och föreläsningar av våra eminenta författare i EDs förlag. Och med mig här idag har jag Michelle Blackhard. Varmt välkommen hit. Michelle, hon skriver på en trilogi. Och hon har hunnit med två stycken böcker. Och är nu inne på sin tredje bok som vi väntar på med spänning. Michelle Blackhard kommer ursprungligen ifrån Schweiz. Hon har bott i Sverige i 18 år nu. Att skriva romaner på ett annat språk än sitt modersmål tycker jag är en bedrift. Och Michelle lyckas inte bara skriva romaner på ett annat språk än sitt modersmål. Hon gör det med finess. Hon har ett otroligt poetiskt språk. Det är som en enda lång vacker saga när man läser Michelles böcker. Så jag tänkte Michelle, dina böcker heter, första heter Bärnstenar i vattnet. Nummer två heter Trollsländor. Och den tredje kommande boken heter Ishavet. Skulle du vilja berätta lite grann om den här serien som vi kallar för Lövjekarens vandringar? Jag tror nämligen inte att alla vet vad en lövjekar är för någonting. Så Michelle, du får berätta lite vad böckerna handlar om. Och vad en lövjekar är. Varsågod. Ja, vi kanske börjar med vad en lövjekar är för någonting. På 1600-talet hade inte ordet häxa riktigt slagit än i Sverige, utan då pratade man om lövjerskor. Och lövjeri är när man bedriver häxkonst med hjälp av örter och plantor och försöker hjälpa människor. Så lövjekar är då den manliga formen. I början så kallade jag honom för trollkar. Men det var inte så Harry Potter alltså, så det var inte bra. Eller Tobek Trollkart, det var inte heller så bra. Jag behöver ha lite mer business. Och min lövjekar, jag kallar honom faktiskt lövjekar genom alla tre böcker. Han har ju ett namn, han heter Einar, men han tycker inte om sitt namn. Eftersom hans mamma tycker inte om honom, så han har liksom den här associationen när hon står där och ropar på honom så. Nej. Så jag kallar inte honom i sitt namn. Så ja, lövjekarens vandringar. Han vandrar vansinnigt mycket. Han är liksom inget hem. Han ska ju komma hem så småningom. Och genom alla tre böcker så träffar han lite olika personer. Den som är viktigast är i Bärnstenar i vattnet. Det är hans stora kärlek i livet. Eller i liven. Eftersom han inte bara var här en gång. Och det var inte Teresa heller, så de träffar varandra äntligen igen här. Och mer tänker jag säga om det. Visst ska de alltid vara så hemlighetsfulla, de här författarna. Vi vill ju ändå veta lite grann vad innehållet är i böckerna. Så vi kan väl ändå börja berätta att lövjekarlen, som heter Einar, som man inte tycker om att heta, därför att mamma var död mot honom när han var liten. Hur gammal är Einar när ni börjar Bärnstenar? Alltså, han står ju på matte. Han är dryga 20 år. Så Einar, eller lövjekaren, vi kallar honom lövjekaren. Lövjekaren är ungefär 20 år. Och en stormig, hemsk vinternatt. Så ser han någonting i skogen. Vad är det han ser? Han träffar på en piga som håller på att lämna ett spädbarn i skogen. Det första som han tror är att det är pigans barn. Att hon inte kan ha det av någon anledning. Vi pratar så 1600-tal. Så han tänker att hon kanske inte är gift och inte vill ha barnet där. Så, efter ett tag så får han reda på att det är hennes husbondens barn, och husbonden är präst i Dalarna. Och han vill inte ha sitt barn eftersom hans fru dog i barnsäng. Så han tycker att det där barnet är ont, det går inte att ha.
har ju rött hår också och gula ögon, så inte undra på att prästen tycker att han är lite mysko. Så lövekarlen tittar på det här barnet och känner att den har sett förut någonstans, men han förstår inte riktigt var och hur. Så han tar med sig barnet på sin vandring och lär henne allt som han kan. Lövekarlen lär Teresa allt han kan, och då blir vi lite nyfikna på vad är det lövekarlen kan. Så nu får du berätta lite grann vad han kan Einar här. Så först och främst så kan han skärma kvinnor, det lär han inte Teresa. Han är väldigt duktig på läkeväxter som han har lärt sig inom, både inom tidigare liv och sin fostermål. Han lär Teresa att hitta till älvornas rike, han lär henne dansa med älvorna. Även han kan se näcken, men det är mera Teresa som har en koppling till näcken, så där är det mer lite hon som lär honom att hon faktiskt kan lita på näcken också. Så de hjälper varandra. Så i den här fantastiska sagan i Lövjekarlens spår, där vi följer hans vandringar, så får vi träffa en massa nordiska sagoväsen. Men enligt Michelle så är de inte sagoväsen, därför att de finns faktiskt på riktigt. Men man måste som Lövjekarlen och Teresa ha vissa förmågor för att kunna se dessa sagoväsen. Är det så att Teresa när hon växer upp bara tycker att det är bra att kunna se vad de har sagoväsen? Eller finns det någon baksida på det här? Alltså dels är det den världsliga baksidan, vi pratar 1600-talet, det är inte bra att se saker som ingen annan ser. Sen kan de där väsen förleda en ganska lätt också, de vill ju gärna behålla en i skogen eller där vid ån, och man kanske inte alltid kommer därifrån. Så det kan ju också bli lite problem. Vi vet ju alla att näcken gärna vill behålla människor han tycker om. Och vi vet också att människor gärna stannar självmant i älvornas rike, därför att där är det väldigt behagligt. Så både att man kanske inte vill gå själv, men också att man blir lite kvarhållen. Det händer jättemånga saker i bärstenar i vattnet. Teresa växer upp ihop med sin lövjekarl. De vandrar, de lever ute i naturen, under granar, i små skydd de hittar på sin väg. Så att det är lite tuff uppväxt på ett sätt för Teresa. Och hur hanterar hon det, Teresa, det här att hon är ute och vandrar och inte har ett fast hem och så? Alltså hennes fasta punkt i livet är det lövjekarl. Hon känner ingenting annat. Han ser nog ändå till att de får komma in, alltså de värsta vinterna så ser han till att de får vara på något gård där han då erbjuder sina läkartjänster, som fryser inte ihjäl. Lövjekarlen tar väldigt mycket hand om sin Teresa. Han älskar henne som sitt eget barn. Och det får vi inte säga, det kommer sen. Jag tänker att det får vi vara lite hemlighetsfulla. Men han älskar sin Teresa som det vore hans dotter, och han beskyddar henne med alla medel. De tar in på olika gårdar där människor är snälla och tar emot dem. Men det går inte alltid så bra i alla fall. Vad händer ibland när de blir intagen, alltså får rum på en gård och får bo där över vintern? Alltså om vi börjar med de positiva sakerna, så Lövekarlen är en väldigt charmig man. Så han behöver inte sova själv om han inte vill. Men det kan ju skapa svartsjuka mellan pigorna. Prästen i byn är kanske inte alltid så förtjust i dem, eftersom att de kommer utifrån, att de kan hantera läkeväxter. Så jag bara, jag tror det är bra. Och sen, ja, det vanliga människorödena som när det redan osämja på en gård, då blir det inte bättre att det kommer till nya. Lövjekarlen är jätteduktig på att bota andra människors sjukdomar, så han är väldigt välkommen till gårdarna, tänker jag, därför att det fanns mycket sjukdomar på den tiden. Det fanns inga läkare på nära håll, så han är jätteuppskattad gäst dit han kommer. Men man ser med lite konstiga ögon på Teresa. Varför gör man det? Vad är det? Du har sagt några gånger, Mark. Varför var det så speciellt det här att hon hade rött hår och bärsnäsfärgade ögon?
alltså om ni tittar omkring, det är inte många som har gula ögon. Så redan det sticker väldigt mycket ut. Och den röda hårfärgen är ju alltid lite iffigt. Det är ju häxor som ser lite konstigt. Och hon hatar sin hetta som man skulle ha på 1600-tal. Så hon har den väldigt sällan på sig. Hon har håret ganska ofta utsläppt. Det tyder på att de tänker väldigt mycket själv, och det fick ju kvinnan inte göra på 1600-talet. Så hon anstränger sig ju inte att inte sticka ut det. En annan sak som jag uppskattar med Teresa, apropå rött hår och lite Pippi Långstrumpar. Teresa säger ofta det hon tänker. Och Löfvenparet försöker hålla henne lite tillbaka, därför att man kan inte säga hela tiden precis det man tänker. Och det försätter dem ibland i lite knepiga situationer. Alltså, det är något drag som Teresa har märkt om mig. Sen under deras vandringar så träffar de på väldigt många kloka blommor. Som också säger vad de tänker. Och det är de första som hon tar efter. Och bara, men hon sa, det får jag också säga. Och de som är lite bevandrade i historia vet att under 1600-talet i Sverige så var det mycket häxförföljelser. Och i de här romanerna kom ju det också tillbaka med häxförföljelser och sådana saker. I slutet av Bönstenar, hur gammal har den här lilla tösen han hittade i skogen blivit då? 17. Första boken slutade när Therese är 17 år. Så 17 år får vi följa henne och Löfvenparets vandringar. Och sen fortsätter den här fantastiska sagan, för det är som en enda lång, härlig saga om 1600-talet, där vi lever i en verklig värld. Det är realistiskt, det är jordnära, men det finns ju också lite magi. Men som jag sa i tidigare intervju här, så på den tiden så var det inte så kanske magiskt alltid för dem, utan det var deras vardag. Så det vi kallar magi idag kanske mer var något naturligt för dem som växte upp på 1600-talet. Då går vi vidare till trollsländor. Vad händer i början här nu då? Då har det gått några år. Och då börjar vi under de skånska krigen. Så Löfvenparna vandrar vidare. Jag får inte säga varför. Men han är ganska vilsen i början av boken. Försöker fortfarande komma till ett ställe som man kan kalla sitt hem. Och så får han med sig nu en ny kompis på sin resa som då är son till en präst. Han heter Assar. Nu är jag bort hur gammal Assar, men jag tror han är också typ 15 när det börjar. Så då började de vandra uppåt i landet, för Löfvenparen kommer i Norge då. Och tanken är väl att han ska hitta sitt hem där. Löfvenparens hem är skogen. Genomgående tema i den här serien är att Löfvenparens hem är skogen. Men han har en gång haft ett hem. Och det är dit han hela tiden kanske längtar. Men samtidigt är lite orolig för. Där leder han tillsammans med någon som han saknar väldigt mycket. Så samtidigt som det är bra i honom att komma tillbaka till det han en gång hade som hem, så finns det också en liten oro inför det. Var kom Löfvenparen ifrån från början innan han vandrade i hela Sverige och faktiskt ner också lite grann i Europa var han? Var kom han ifrån? Jag tänker mig runt Byske, älven uppe i Norge. Han är norrlänning, ja. Och som Teresa säger, han är otroligt charmig. Och alla som läser dina böcker, Michelle, de blir nästan förälskade i Löfvenparen. Alla vill träffa honom på riktigt. Så Teresa har verkligen framställt Löfvenparen på ett sådant sätt så att man nästan känner att han går bredvid. Fast han är inte nåbar i alla fall. Lite med Löfvenparen är det så att han finns där men inte finns där. Till alla kvinnornas förtret. Och det kanske är också lite det här den onåbara kärleken som kommer fram i din roman. Men det är också en annan typ av kärlek i den här boken och i hela din serie. Kan du berätta lite grann om hur du tänker här kring kärleken mellan dina karaktärer? Det var en filosofisk fråga, känner jag.
den stora kärleken i den här boken är liksom inte så där pojke möter flicka och sen happy times, utan mer så där att kärleken är något som redan finns, som svävar omkring en, som kanske följer den genom flera liv. Så sen betyder det inte att man måste möta den i samma gestalt hela tiden, men att det finns ett band sen tidigare och att det även kommer att fortsätta. Så Lövjekören och hans Teresa känner båda två att någonstans har vi band sen tidigare i en annan tid. Och det förföljer dem liksom genom livet på gott och ont. Ishavet har du valt att lägga upp på ett lite annat sätt. För hur gammal är Lövjekören i Ishavet? Alltså de första fem kapitlen finns han inte ens. utan den handlar om hans uppväxt. Mycket av, i början handlar det mycket om hans mamma. Som vi får lära oss varför hon inte tyckte om honom. Jag har väl tänkt mig att den kommer att börja 9 månader innan Bärnstenen. Eller den kommer att sluta 9 månader innan Bärnstenen börjar. Så Michelle, hon gör en Star Wars. Hon skriver slutet först och början sen. Mm. Jag tänker det handlar jättemycket om 1600-tal, det handlar om häxjakter. Du har ett stort personligt intresse just i häxjakter. Jag vet att Michelle jobbar också i Sala gruva, i Silvergruva, som guide. Du hade föreläsning igår om just häxor då och nu. Kanske ska vi bjuda våra åhörare lite grann på häxorna. Vad är egentligen en häxa, Michelle? Väldigt svårt definierat. Vad är en häxa? En häxa är är någon som inte riktigt håller sig till samhällets regler och normer och tänker själv. Om vi tar en jättehemsk definition av till exempel en häxsamare på 1600-talet, så häxa alltid en kvinna. För vi är så klena i sinnet att vi går och förledes av djävulen. Så det där. Nu för tiden är det mer att en häxa kan väl vara hur hon vill. Och nu sa hon igen. Kan vi köpa hon, känner jag. En häxa är en hon. Det är väldigt intressant. Tycker man om historia, tycker man om lite magi, tycker man om nordisk mytologi och sådana saker, så rekommenderar jag varmt Michelles böcker. Och man förtrollas själv in i en värld av saga, tycker jag. Är det någonting mer du säger nu, Michelle, till din publik? Kom fram och prata med mig. Nej, men absolut. Är ni nyfikna? Kom och ställ frågor sen. Ska vi se om ni köper en bok också. Michelle finns här resten av dagen och även imorgon. Ja. Så jag tackar Michelle så mycket för att vi fick intervjua dig. Och hälsar dem som vill gärna komma fram. Prata med Michelle, köpa en bok och så vidare. Och så önskar jag